Jaha. Då får jag hälsa er välkomna hit. Ni kan lugnt fortsätta att tugga i er lunchmackan, eller rappen som det heter. Så börjar vi lite sakta men säkert här uppe på scen. Välkomna till seminarium nu då om energipolitik utan effekt, frågetecken. Det är ett sammanhang mellan Uniper, som vi strax får reda på vad det är. Det är ett nytt energibolag i världen och Sverige. Och Sydsvenska Handelskammaren, som ju är en medlemsorganisation för de sydsvenska företagen. Vi tänkte göra så här, att jag kommer att visa lite bilder inledningsvis medan ni tuggar i er. Och kort försöka illustrera bakgrunden till att vi engageras i den här diskussionen. Och sen ska vi ha en, som man ska ha i Almedalen, en liten diskussion om detta. Och jag kommer att presentera panelisterna efterhand som de kommer här sen. Men vi sätter väl igång med bilderna. Nu ska vi se om det här fungerar. Det här handlar om elanvändning. Och det finns egentligen två viktiga saker att minnas i den här bilden. Den ena är att i Norden använder vi mycket el. Som ni ser i ringen där uppe. Norge, Finland, Sverige ligger i topp. Och om man tittar på den inhemska elanvändningen så är det faktiskt så att vi använder otroligt mycket el i industrin. Och detta är någonting som, trenden är att detta ökar. Men redan idag är det alltså så att vi använder otroligt mycket el. Så el är helt enkelt en, precis som många andra varor, en viktig insatsvara för industrin. För att kunna tillverka saker behöver man el. Så det är ungefär som jämför med en insatsvara som andra. Och då är naturligtvis frågan, finns det tillgång till denna insatsvara och vad kostar den? Den skapas ju då av olika energikällor. Och vi har en bred palett av tillverkning av el i Sverige. Vattenkraft och kärnkraft står fortfarande för otroligt stor del av elanvändningen. Och det är tack vare de två källorna som vi kan ha så ren el som vi kan ha i Sverige. Vi är ju faktiskt ledande på det bland i världen helt enkelt. Och det har mycket att göra med att vi har den här baskraften i vattenkraft och kärnkraft. Det är också viktigt att notera att även om vi installera mycket effekt i till exempel vindkraft och så kommer det inte ut lika mycket. Hävstången så att säga är inte lika stark som i vattenkraft och kärnkraft. Så det finns en kvalitativ skillnad där lite grann också. Att man kan inte hela tiden vara säker på att få ut el exempelvis ur alla energislag. Om vi då tittar på Sydsverige så vet ni att Sverige är indelat i zoner numera. I praktiken kan man väl säga att det är två zoner. Det kallas fyra. Men vi har en sydsvensk zon som heter zon 4. I den zonen så finns det väldigt lite av produktion av el. Utan produktionen sker utanför zonen. Och det betyder att energin måste transporteras in i zonen utifrån. Vi måste alltså importera till zonen. Och här kan ni se att vi har minustal i söder. Vi har alltså produktionsöverskott. Och det är också en utmaning. Och två skäl. Det ena är ju att det blir en prisfråga. Det andra är ju frågan, kommer det ens in el i den omfattning som behövs i området? För det handlar ju om hur breda ledningarna är helt enkelt. Och man skulle kunna sammanfatta det enkelt med att effekten av att ha bildat den här södra zonen, elzon 4, är att Sydsverige har fått utlandspriset på el. Så vi har samma pris på el i Sydsverige som man har i Danmark i praktiken. Och det kan man se, det är den här kurvan försöker visa. Den är svår att se i dagsljus. Men man kan ana där att det är två kurvor som är högre som följer varandra. Det är den, zon 4 i Sverige och Danmark. Och den lite tunnare och billigare linjen där, det är de andra zonerna i Sverige. Så Sydsverige har helt enkelt det svenska exportpriset kan man säga. Och det är det som är vår utgångspunkt i Handelskammaren. Vi hade ett runda bordsamtal med ett antal elintensiva industrier här i vintras. Där vi diskuterade de här frågorna. Och det var då bland annat vi bestämde oss för att vi måste börja diskutera detta. Och bland annat här i Almedalen då. Och där kunde vi konstatera att det finns en oro för om vi ens har tillräcklig effekt. Alltså om vi har tillräckligt med el. Finns det el nog till produktionen helt enkelt? För vi ser liksom, vi är utmanade på flera fronter här. Va? Vi har ett produktionsunderskott i zonen. Så vi tillverkar för lite el i området.
reservaggregaten. Vi har ju en effektreserv som det heter. Alltså vi har möjlighet att koppla på kraftverk helt enkelt som inte kör varje dag. Den är också ifrågasatt. Därför att vi tvingas nu koppla ifrån, om man uttrycker det lekmannamässigt, en del av den kapaciteten för att det är inte lönsamt att driva den längre. Sen har vi då det tredje utmaningen som är att möjligheten att importera el till den här elzon 4 är begränsade för vi har inte ledningar som är breda nog, om man uttrycker det väldigt enkelt. Och sen har vi då det här högre priset som gör att vi får ett företag i Sydsverige så får du betala mer för samma insatsvara el än du behöver göra om du är norr om zonen. I Göteborg exempelvis. Och det är de här frågorna som vi tänkte att vi skulle diskutera idag. Och det är ju så för att man ska vara säker på att få ett bra resultat. Så jag är ju från Handelskammaren, Per Tryding heter jag. Så för att vara säker på att få ett bra debatt så har jag bett min vd vara med i debatten. Så att jag inte får allt för obehagliga överraskningar i panelen. Så jag ber Stefan Müchler komma upp. Han kan väl få en applåd på vägen. Och sen har vi Johan Svenningsson som är Junipers vd. Som också ber komma upp. En applåd. Vi ska strax få tillfälle att presentera var en. Anna Holmberg, Skogsindustrierna. Också en applåd. Axel Davik från Liberalerna. Och Per Arne Håkansson från Socialdemokraterna och näringsutskottet. Kort Stefan, du är då vd på Handelskammaren, men du har hållit på med energifrågor väldigt länge. Du var med på den tiden, på 80-talet va? Ja, det stämmer faktiskt. 1980 var jag verksam i en av de tre linjerna. Och vilken av dem kan vi gissa? Linje 1 var det faktiskt. Nästan ingen här är så gammal att de minns något om detta. Kan du bara kort säga, vad handlade det där om? Det gick ut på, det var en omröstning om man skulle ha kärnkraften kvar eller inte. Eller rättare sagt hur snabbt man skulle avveckla. Om man skulle göra det på 10 år eller om man skulle köra det under den så kallade driftstiden som fanns kvar rent ekonomiskt och tekniskt. Va? Och det fanns två alternativ som var för det senare, linje 1 och linje 2. Och så fanns det linje 3 och de två första linjerna gemensamt segrade. Så vi kunde fortsätta att använda kärnkraften. Vad kan man säga nu? Hur många år har det börjat bli? Det är snart 40 år sedan. Det är 40 år sedan. Ja. Börjar nu inte räkna bort. Nej, vi ska inte gå in på detaljerna om ålder och så. Men vad kan man säga nu med perspektiv? Var det där en vettig operation och vad hände sen? Ja. Alltså tittar man på de prognoser som gjordes 1980 om elförbrukning och tittar på hur det faktiskt blev så var ju de optimistiska prognoserna, det vill säga de som förordade linje 3 och som tyckte att vi skulle kunna dra ner på elförbrukningen, de var ju fullständigt fel på det. Det är till och med så att de prognoser som gjordes även för ja-sidan har underträffats vid prognos, det vill säga att vi har förbrukat mycket mer el än så. Mer än någon kunde tro då, inte ens de värsta överdrifterna nådde i taket. Så att säga. Så är det. Mm. Okej, tack så mycket. Johan, du är nu vd på något som heter Juniper. Och berätta nu vad detta är, för det, ni är helt nya ju. Och ändå gamla. Ja, precis. Vi är nya och gamla på samma gång här. Och det är så att vi är en ny global energikoncern. Sedan 1 januari så verkar vi under varumärket Juniper. I Sverige så har vi det legala namnet Sydkraft. Det använder vi inte så mycket, utan det är bara rent legalt. Utan varumärket är Juniper. Och det här är ett resultat av den stora energiomställningen som sker runt om i Europa. Att för 1,5 år sedan så bestämde sig E.ON för att dela sin verksamhet i två olika bolag. Det ena är nätdelen, kundlösningar och även då den förnyelsebara energin som kommer att vara det nya E.ON. Medan vi inom Juniper står då för den långsiktiga planerbara effekten, så den storskaliga elproduktionen för att säkra då security of supply, säkra elkvalitet. Och verkligen det effektbehovet som vi kommer att prata om idag här. Och i Sverige så är vi sagt att vi har funnits länge. Det som vi har är våra produktionsanläggningar, mycket i södra Sverige men även i norra Sverige. Att vi är det enda bolaget som har ägarandelar i samtliga svenska kärnkraftverk. Vi är majoritetsägare i OKG, minoritetsägare i Ringhals och Forsmark. Vi har också vattenkraften som ju är en kronjuvel i den svenska energiportföljen där vi äger 77 kraftverk från norr till söder. Mycket, många kraftverk nere i södra Sverige, men mycket effekt uppe i norr. Och sen som du pratar om effektreserven, där vi då äger Karlshamnsverket. Vi har gasturbiner som stöttar nätet när vi då har effektbrist. Och så har vi Öresundsverket i Malmö som är väldigt strategiskt viktigt placerat.
Om du försöker, mellan tummen och pekfingret, hur stor andel av elproduktionen i Sverige har ni i Uniper? Kan man säga? Vi har ungefär 18-19% av svenska elproduktionen. Så att det är en stor andel som vi har, lika fördelat med vattenkraft och kärnkraft ungefär. Då går vi vidare till Anna. Skogsindustrierna, kort, vad är ni för några? Skogsindustrierna är Sveriges viktigaste basindustri. Vi ger jobb direkt och indirekt ungefär 200 000 i Sverige. Vi använder ungefär 15% av all el som används i Sverige i vår industri. Vi är extremt viktiga för Sveriges handelsnetto och för varuexporten. Kan du ge något exempel på företag? Ja, det är enkelt. Stora Enso, SCA, Billerud, Korsnäs, Holmen, Metsä. Så det är både pappersmassa och det är sågat virke? Och... Det är de tre huvudprodukterna är massa, papper och kartong och sågade trävaror. Okay. Och ni har ju naturligtvis varit engagerade i den här debatten. Hur ser ni på generellt sett på energidebatten i Sverige? Är ni optimister eller pessimister, glada eller missnöjda med energiöverenskommelsen och sådär? Jag har gett mest ros och lite ris till energiöverenskommelsen. Okay. I elfrågor så samarbetar vi med de andra tre basindustrierna i Sverige inom något som vi kallar för SKGS. Som står för skogen, kemin, gruvorna och stålet. Mm. Och tillsammans så står vi alltså för en tredjedel av all elförädling i Sverige. Så att vi har följt energiöverenskommelsearbetet väldigt, väldigt nära. Och givetvis gjort vad vi har kunnat för att försöka påverka den politiska överenskommelsen. Mm. Det allra mesta tycker vi är bra. Sen så finns det några saker som det gäller att hålla ögonen på. Var det något speciellt ni fick igenom? Som du som lobbyist är nöjd med? Det vi har sagt när vi har försökt påverka det är att det första steget är att se till att värna det väl fungerande elsystem vi har i Sverige. Vi har nämligen generellt sett ett väldigt väl fungerande system. Och då har det handlat om att värna de existerande 6 yngre kärnkraftsreaktorerna och den svenska vattenkraften. Sen så det är givetvis bra att man tittar över skattesituationen där. Du sa ett intressant litet ord där. Elförädling. Ja. Utveckla det lite grann. Jo, det är så här att för oss i industrin så är el en insatsvara. Det är lite så här fikonspråk. Ingrediens kan lättare att associera till. El för oss, det är inte som det är för en privatperson. Det vill säga man tänder och släcker lampan. Utan el är något vi behöver för att kunna göra de produkter vi gör. Det kan handla om att smälta skrot för att göra nytt stål. Det kan handla om att raffinera ved, alltså att bearbeta ved för att få fram pappersmassa. Utan el så står vi still. Så vi förbrukar inte el, vi använder inte el, vi förädlar el. Genom att stoppa in el i våra processer så får vi ut produkter med mycket högre förädlingsvärde. Vilket är bra för jobben, exporten och välfärden. Okej, så det är ungefär lika viktigt som att ha skog liksom? Om man ska göra skogsprodukter. Då måste man ha el också, precis på samma sätt. Ja, alltså skog är ju... Ved är ju en insatsvara, el är en annan. Ja, jättebra. Tack. Då ska vi se. Per-Arne och Axel. Vi kan väl börja med Axel förresten. Du är liberal och sitter i framtidsgrupp, förstod jag det? Nej? Jo, det stämmer. Det stämmer, med i den... Ja, liberalernas framtidsgrupp. Kan du kort säga, hur ser framtiden ut, kort? Ja, det är ju inte helt lätt, men man kan ju ändå göra sig vissa analyser baserat på den här energiöverenskommelsen. Mm. Och i det korta perspektivet så var det ju en del viktiga besked för basindustrin och för energibranschen om spelreglerna. Men långsiktigt är vi väldigt oroade i Liberalerna för konsekvenserna av den här energiöverenskommelsen. Vi tycker att du ska få komma tillbaka till det alldeles strax. Så har vi Per-Arne också. Och du sitter i näringsutskottet. Det stämmer. Och det betyder att du har inte konkret suttit med och förhandlat om de här frågorna. Då har du förmånen att ha lite utifrån perspektiv. Ja, det kan man väl säga. Vi har ju, näringsutskottet jobbar ju med att öka svensk konkurrenskraft. Ja. Energifrågorna är ju en viktig del i näringsutskottets arbete. Men det är ju långt ifrån hela. Mm. Och vi har ju haft 2 ledamöter från mitt parti då i utskottet som har deltagit och suttit med i energikommissionen under hela tiden. Mm. Så vi har fått rapporter och vi har diskuterat olika vägar framåt kring under resans gång så att säga. Men det är klart att det känns som en stor framgång att det blir en bred överenskommelse och att vi efter
alla dessa år där energipolitiken har varit, får man säga, ganska polariserad i debatten, ändå har en konstruktiv och hållbar och stabil lösning som vi har fått till nu. Vi hade det här tidsperspektivet från linje 1 och linje 2 på den tiden. Det är möjligt att jag skulle motsvara linje 2 då på den tiden, som ju bestod av Socialdemokraterna och dåvarande Folkpartiet och LO. Och linje 2-generalen var väl Rune Molin, tror jag, som var LOs vice ordförande. Så att det var ju en robust uppställning redan då, och nu har vi, får jag nog säga, en väldigt robust uppställning för den framtida energin framöver. Kan du säga, med brett penseldrag, Paune, energiöverenskommelsens viktigaste beståndsdelar, vad är de för dig? Ja, vad skulle du säga? Det som jag tycker är bra, det är att vi har det här långsiktiga perspektivet. Det är den hållbara utvecklingen som är utgångspunkten, och det är att vi strävar efter att nå en fossilfri energihushållning. Men givetvis att vi ute efter vägen stämmer av och ser att vad har vi för behov, hur kan vi så att utveckla de energikällor som vi behöver utveckla för att stärka Sveriges industri och utveckling. Så långsiktigheten i sig, att det är en bred deal, det är två viktiga punkter för din del, och att vi går från så här fossil omställning, om man ska kalla det så. Ja, det är de tre viktigaste. Och vi tar fasta på de förutsättningar vi har i Sverige. Mm. Vi har starka naturtillgångar, inte minst i vattenkraften. Mm. Vi har bra möjligheter när det gäller att utveckla vind och sol. Men vi vet också att vi har en kärnkraft som vi inom överskådlig tid behöver jobba med och se att det är en del av utvecklingen. Och vi får koppla ihop detta, tycker jag, med forskning och utveckling också. För det händer ju mycket på detta området. Och det vi kommer överens om som ska gälla fram till 2040. Det är klart att det kommer att hända saker som är intressanta att ta del av för den framtida energiutvecklingen även under den tiden. Okej. Okay. Linje 2 drev då Liberalerna och Socialdemokraterna ihop. Men Axel, du var inte helt överens just nu med överenskommelsen. Berätta kort varför Liberalerna tyckte att... Ni är ju inte med på överenskommelsen, kort sagt. Nej, vi valde att ställa oss utanför överenskommelsen. Och anledningen till det är att överenskommelsen innebär ett långsamt strypgrepp på den svenska kärnkraften egentligen. Mm. Man genom de här subventionerna som finns i elcertifikatsystemet så vill man långsamt konkurrera ut kärnkraften primärt, men även en del av vattenkraften i Sverige som inte idag har en miljödom eller miljötillstånd. Mm. Och det är ju inte så att det är gratis att göra den här, att konkurrera ut kärnkraften, utan dels så finns det ett stort värde i de anläggningar som vi har idag som man då måste kanske förtidsavveckla. Och samtidigt så måste man ju försöka med subventionerna då att trycka ur kärnkraften. Det betyder ju att vi vill lägga väldigt mycket av samhällsresurser på att bygga nya, framförallt vindkraftverk. Mm. Och det är inte så att Per-Arne via statskassan kommer behöva betala för det, utan det är ju så att det är ju något som elkonsumenterna får betala för. Och det finns ju några konsumenter som får betala mer än andra, och de som får betala mest är ju de i Skåne. Mm. I det södra Sverige. Så att det är ju så det här är konstruerat. Och frågan i seminariet var en energimarknad utan effekt. Jag skulle säga att det här har en jättestor effekt. Mm. Framförallt på skåningarna. Mm. Och inte den effekten som vi vill se. Mm. Utan vi tycker nog att när vi ska göra de här investeringarna för klimat och så vidare, så finns det väldigt många andra områden som är viktigare, som borde gå före i miljöarbetet än att försöka konkurrera ut kärnkraften. Mm. Vi har Johan här som faktiskt äger kärnkraft, och Axel säger att det här kommer trycka ut kärnkraften, klämma ut den ur marknaden. Hur upplever du det som äger kärnkraftverk? Ja, vi ser ju det energiöverenskommelsen som kommer. Vi är ju väldigt positiva till överenskommelsen att den kom. Att den är en blocköverskridande, långsiktig överenskommelse som innehåller väldigt många bra komponenter. Hade vi inte fått skattesänkningen eller borttagning av effektskatten, då hade vi stängt våra anläggningar. Det hade varit väldigt illa. Ni stod inför det beslutet alltså? Det var skarpt läge där. Ja, vi ska ju fatta våra investeringsbeslut för det som är kraven då efter Fukushima-olyckorna. Och för Forsmark har vi som minoritetsägare varit med fattat det beslutet. Mm. Så det är beslutet taget. För Oskarshamn och Ringhals håller vi på att värdera det. Mm. Och där ligger ju effektskatten som är en väldigt viktig komponent i det. Men det är inte bara det, utan det är också hur vi bedömer då marknaden och den kommer att se ut då.
Och det är där som vi ser att effektskatten och även då fastighetsskatten på vattenkraften är väldigt viktig då. Men det gäller att vi hanterar nu den volymen av förnyelsebar kraft som kommer in på ett klokt sätt. Och där finns det ju ett antal överenskommelser i energiöverenskommelsen som jag tror vi måste vårda som parter, de politiska parterna, vi som industri, för att säkerställa att vi inte får in den kraften på ett okontrollerat sätt. Vi pratar om kontrollstationer, kostnadseffektivitet och också att vi ser mer från energi till effekt. Och det är ju så att vi pratar oftast energi och effekt, men vi behöver också prata elkvalitet. Mm. Det vill säga, vilken kvalitet har vi på elen? Så att mycket positivt. Finns ett antal hot på medellång sikt och även lång sikt, men det gäller att vi hanterar det. Och det är saker ni sitter och tittar på nu. Hur går det till? Det är mycket kalkyler naturligtvis. Ni räknar på scenarier och sådana saker, eller? När har ni ett beslut, tror du? Vi tittar, det är lite olika tidpunkter. Strålsäkerhetsmyndigheten har sagt att till 2020 ska vi införa den här oberoende härdkylning som vi pratar om. Och det är lite olika tider på olika anläggningar. Så vi har sagt att under 2017 måste vi fatta besluten. Okay. Det gör vi inte då. Och då kommer vi inte kunna hinna i tid i så fall. Okay. Anna, du var lite inneberörde på överenskommelsen. De flesta verkar överens om att det här med att det är långsiktigt och brett är i huvudsak väldigt bra trots allt. Men jag hör några män, ... kommer smygarna där också. Någon invändning? Ja, det är så här att på vissa punkter i den här överenskommelsen så är man ganska tydlig i sin skrivning. Det vill säga att vissa saker ska genomföras. Dit hör till exempel att man ska öka överföringskapaciteten inom landet och till utlandet. Det kommer att betyda att nätavgifterna går upp. Och nätavgifterna är redan idag en utgiftspost för våra medlemmar som stiger. Så det är något för oss att hålla ögonen på. Man säger att man ska överväga om havsbaserad vindkraft inte ska behöva betala sina anslutningsavgifter till nätet. Det ska betalas av någon annan då, av kollektivet. Det finns ett antal sådana saker som vi vill fortsätta att hålla ögonen på. Det finns skrivningar som handlar om att det kan vara bra att sänka elanvändningen i samhället. Det är jag inte alls säker på att vi håller med om. Det vi jobbar med är att använda elen mer och mer effektivt. Det vill säga mindre el per ton producerad produkt. Mm. Men får vi en väldig uppsving i marknaden så vill vi givetvis kunna producera fler ton. Mm. Så vi vill inte se ett tak på elanvändningen, inte heller ett tak på energianvändningen. Det är ganska irrelevant tycker vi, utan det handlar om effektivitet. Det finns ett antal sådana saker. Och sen angående det som har lyfts här då med utbyggnad av 18 terawattimmar i elcertifikatsystemet. Jag tycker personligen att det är rätt svårt att idag med säkerhet säga exakt hur det kommer att påverka marknaden. Det bör man nog vara en siare om man skulle säga idag. Mm. Men jag bedömer att det kommer att betyda ett rätt så stort elöverskott i Sverige de närmaste 10 åren i varje fall. Mm. Det kommer att hjälpa till att hålla nere priserna på marknaden, vilket från industrins perspektiv är gynnsamt då. Mm. Eftersom det innebär lägre kostnader. Sen kan det slå mot lönsamheten för en del av krafttillverkarnas tillgångar. Och det är ju inte vi heller intresserade av långsiktigt att de ska slås ut. Så det är sådana här saker som man behöver hänga med på hur debatten utvecklar sig framåt. Ja, det är viktigt med detaljerna där. Stefan, hur ser du Sydfens perspektiv på? Ja, och jag tänkte just komma till det. Det är en av de här bilderna som också har nämnts, de här elprisområdena där vi då i södra Sverige, och det är faktiskt mer än Skåne, det är då delar av Halland, det är delar av Småland, där man för övrigt drog det här snittet genom Oskarshamns kommun, men söder om kärnkraft, så att kärnkraftsverket inte hamnar i den södra delen utan i den norra delen. Så det finns ingen kärnkraft whatsoever i elprisområde 4. Innan man bestämde sig för att införa dem så varnade alla för detta, för de konsekvenser det skulle få för södra Sverige. Vi fick ett löfte faktiskt från Karin Jämtin inför valrörelsen. Hon var på Handelskammars årsmöte och lovade då att om de kom till makten så skulle man slå ihop 3:an och 4:an. Så vi väntar fortfarande på det löftet. För det här är naturligtvis oerhört avgörande för de industrier som finns i södra Sverige när vi ska få betala mer för den. Så det är en del som vi tycker att man har glömt bort i den här överenskommelsen. Att man faktiskt måste se över de väldigt olika förutsättningar som finns i norra Sverige och framförallt i södra Sverige. Med de här elpriserna som fungerar rätt olika. Vad man faktiskt har gjort är att man inte har, trots att man hade ett riksdagsbeslut redan när man stängde Barsebäck, på att bygga ut överföringskapaciteten från
norra Sverige till södra Sverige. Trots det så har man inte gjort det. Det är inte riktigt klart än. Och det har ju tagit ganska många år att göra det. Och då har man helt medvetet låtit de sydsvenska konsumenterna i form av företag och privatpersoner betala notan för det istället för att distribuera det jämnt över landet. Det är helt enkelt olika förutsättningar att driva näringsverksamhet i södra Sverige relativt övriga landet. Och det tycker vi inte är okej. Okay. Mm. Anna? Får jag bara lägga, jag kan helt och hållet bekräfta den bilden. När vi pratar inom hela basindustrin så finns det liksom en växande irritation, och det är ett fint ord att beskriva det, i södra Sverige. Jag tror också man ska vara medveten om att vi kommer ju få 4 stängda kärnkraftsreaktorer till 2020. Alla de ligger i elområde 3. Mm. Vilket innebär att det finns en uppenbar risk att den här prisskillnadstendensen kommer att smitta norrut i Sverige. Och i så fall så smittar den hela vägen upp till Gävle, Dalarna. För där ligger ju nästa snitt. Mm. Vilket då gör det kanske lättare att få ett beslut i stånd. Det var ungefär dit jag var på väg. Axel, det är det som är taktiken kanske. Axel. Ja. Jag tror inte att, så att säga, det blir så jättemycket bättre för att man slår ihop 3 och 4. Det kan ändå att det blir lite ännu mer så att man är lite fler att dela på det. Men effekterna kommer ändå bli lite mer långsiktigt än samma. Och än så länge är det inte jättestora skillnader mellan prisområdena, men det är, jag förstår att det har betydelse varje öre för skogsindustrin, men jag tror att om man ska göra de här stora satsningarna som du pratar om med att bygga ut elnätet och överföringskapaciteten väldigt kraftigt, så tror jag också att Per-Arne har nog inte sagt att det är staten som ska gå in och göra de satsningarna via skattekollektivet, utan det är ju elnäts abonnenterna som får betala det. Och då blir det ju skillnader. Så att säga. De som bor i södra Sverige som har dåligt med elproduktion i sitt närområde kommer få betala betydligt mer. Och det är den utvecklingen som vi ser här framöver. Att elnätskostnaderna kommer gå upp rätt så kraftigt för abonnenterna. Mm. Jag tänkte att vi ska försöka bena ut lite kort där med zonerna. Då, för det är en rätt så speciell grej. Vi har de här 4 olika priszonerna i Sverige. Det är en av dem som skiljer sig, den i syd som kostar mer. Och Per-Arne, Karin Jämtin då var ju väldigt snäll på årsmötet. På andra skammaren för ett tag sedan, och sa att det där ska bort. Det var också social... Jag tror i alla fall det var faktiskt partilinjen då. Hur ser det ut för den frågan nu? Alltså vad ligger den frågan i socialdemokratin? Vad ligger den i överenskommelsen enligt din uppfattning? Ja, det är ju intressant spörsmål. För det här är ju en fråga som... Man kan tänka sig att det blir ju nästa steg. Jag har tänkt på det själv här. Nu har vi den här stora blocköverskridande energiöverenskommelsen som ju är historisk och som bygger på kompromissande och realism, vill jag säga. Och då blir ju sen nästa steg. Vad kommer det för knäckfrågor framöver? Och denna är ju en sådan som jag har varit med ett tag och som definitivt är värd att ytterligare ta fasta på. För mig som företrädare för Skåne så känns det ju självklart, vill jag säga, att så långt det är möjligt driva de skånska frågorna och så att säga lyfta dem i förhållande till övriga. Så det är klart att det och det förstår jag också, att det är ett intresse för Skåne och södra Sverige att vi behöver titta på den här frågan ytterligare. Men jag kan inte säga, men att jag själv i så fall kommer att agera. Det är ju inte någon linje i stort, så att säga. Men det är en viktig analys att man tror att, eller att du säger att den kan faktiskt påverkas nu. Den är liksom, den frågan är inte rökt på grund av energiöverenskommelsen i sig. Det är din uppfattning. Det är väl min uppfattning. Ja. Men sen är det klart att jag sen kan förstå att det finns en del knäckfrågor som ju kommer nu efter den här energiöverenskommelsen. Och därför har det också tillsatts en arbetsgrupp som ska följa upp så att den överenskommelse som togs håller i de delar och utifrån de nya utmaningar som vi ställs inför. Så att det är viktigt att man hela tiden balanserar och hanterar det utifrån överenskommelsen. Och det är ju liksom den som är grunden. Mm. Axel sen Johan, men om zonfrågan nu specifikt här, så att säga, hur ser framtiden ut för den frågan? Är det nästa stora diskussion vi står inför? Hur du kommer vara för Öresund? Ja, det tror jag definitivt, för att de här skillnaderna kommer att öka med den här överenskommelsen som man har tagit. Att vi kommer se betydligt högre priser i södra Sverige och fortsatt låga priser där det finns gott om el. Mm. Och enligt våra beräkningar så handlar det om den här subventionen av vindkraften handlar om i runda slängar 40 miljarder kronor.
Och elnätskostnaderna kan ligga på över 100 miljarder kronor i den här överenskommelsen. Mm. Och frågan som jag ändå känner att det är som att Per-Arne och de, varför är det så viktigt att vi ska lägga de här enorma resurserna av samhällets pengar på det här? För att det är ju att det är ju för att enda anledningen är ju att konkurrera ut då kärnkraften och delar utav vattenkraften när vi står inför klimathotet och väldigt många andra miljöproblem som vi skulle kunna lägga de här pengarna på, så väljer man ändå att göra på det här sättet. Mm. Det är ju det som har gjort att vi känner att nej, vi kan inte stå bakom den här överenskommelsen. Vi kan komma tillbaka till det. Jag tänkte bara hålla fast lite grann i just zonfrågan i sig. Johan, hur ser framtiden för zonerna ut, upplever du? Jag tror det är viktigt att man tittar över den frågan, för man ska veta egentligen att vi är bortskämda att lamporna lyser varje dag, att det är alltid stabilt, och vi i Sverige är vana vid det, och det ska vi vara. Mm. Industrin behöver sin kraft, vi har nya industrier med digitalisering och serverhallar, och att det ska fungera hela tiden. Och det är faktiskt att idag så ligger vi i de kalla vintern redan på gränsen i södra Sverige. Och det är därför då zonerna kommer in och produktionskapaciteten i södra Sverige är så viktig. I vintras, det känns ju länge sedan nu när vi står här i vackra Visby och sol och värme då. Vi hade några veckor där det var ganska normalt vinterväder. Jag tror nere i Skåne hade vi en 7-8 grader kallt eller något sånt. Stockholm hade kanske 15 grader kallt. Då låg vi på priser på 2 kronor kilowattimme på spotmarknaden. Mm. Vi körde Karlshamnsverket 16 gånger. Inte med mycket effekt, men vi var inne och stöttade nätet i södra Sverige i SE4. Så nära är vi egentligen att vi går in i effekttaket. Mm. Så bara för att det är så mycket siffror, man glömmer snabbt. 2 kronor i förhållande till ett normalt pris som ligger på? Ja, tittar, de priserna som ligger idag, som ligger ett antal år framåt, de ligger på 22-23 öre, ja, vilket är alldeles för lågt. Så det är 8 gånger mer så att säga, va? Precis. Och det speglar ju då det produktionsunderskottet som vi har. Och då ska vi komma ihåg att då körde vi Oskarshamn 1, vi körde Ringhals 1. Oskarshamn 2 är avstängt, Ringhals 2 står ju avstängt. Så vi körde 2 av våra anläggningar som kommer att stänga. Och det är den frågan som vi måste hantera framåt, att verkligen säkerställa då både effektbehov och energibehov. Inte bara i södra Sverige utan i hela landet. Här. Mm. Skogsindustrin och zonerna, vad tror du om frågan och hur ser ni på frågan? Jag tror, alltså det finns många känslor kring de här zonerna och hur de drogs, som vi hörde här tidigare. Jag tror nog att det kan bli svårt att ändra på de där linjerna. Därför att det här, hela den här förändringen gjordes ju eftersom Danmark drog oss till EU, va? Var det inte så? Ja. Vi kommer tillbaka till det. Du har chansen, Stefan. Ja. Våra medlemmar skulle gärna se att de ändrades. Jag menar, i elområde 4 har vi till exempel Stora Enso Hylte som är en av Sveriges enskilt största elförädlare. Men så där en 1,5 terawattimmar per år. Det är alltså så många villers årsförbrukning så det är till och med svårt att räkna ut i huvudet så här fort. Mm. Så att, jo, det är klart att våra medlemmar skulle vilja se de här linjerna dragna på ett annat sätt. Men jag har inte sett några politiska signaler i den här riktningen än. Mm. Jag tror inte det är en fråga som du vinner 2018 års val på. Men mina medlemmar tycker att den är väldigt viktig. Men just därför kanske det går att ändra den, för att det inte är en så viktig valfråga. Stefan? Det är, alla skyller på danskarna, det brukar man göra i Stockholm. Sanningen var ju den att Svenska Kraftnät sa när man hade lite kapacitet i södra Sverige och för att exportera till Danmark, då klippte man. Och då blir danskarna förbannade på goda grunder eftersom vi har sagt att vi ska handla el med dem. Och så att om ni fortsätter med det här så kommer vi att jävlas med er. Och det gjorde man genom att dra oss då inför EUs konkurrensmyndighet. Och då satte vi oss ner i Sverige och sa, hur kan vi göra nu? Då gjorde man en utredning där man sa vi kan införa elområden. Och man varnade då från flera aktörer sida att gör inte 4 därför att det blir väldigt, väldigt snett. Och det slår väldigt hårt mot södra Sverige. Och så gjorde man det. Och nu sitter vi i den situationen. Vad man skulle kunna göra, det är mycket enkelt. Man fattar ett beslut att ändra. Man kan göra som faktiskt finnarna gjorde. De har ett elprisområde och det är ingen som har protesterat mot det. Så det är klart det går. Om viljan finns så går det. Så det är inte danskarnas fel den här gången i alla fall. Sammanfattningen. Okej, vi ska... och ni hörde innan att Stefan är med här för att det är han som vet. Säger jag som opartisk moderator. Överföringskapaciteten då. Om vi, jag försöker bena ut olika frågor här. Var står vi i den så att säga? Svenska Kraften säger men vi bygger ju nu så det löser sig. Är det så, Johan?
Det byggs ju en del överföringskapacitet och det förbättrar situationen naturligtvis. Då. Men när vi ser nu på den stora mängden effekt som vi förlorar i södra Sverige så är inte det tillräckligt. Så vi har ju dels överföringskapaciteten föra från norr till söder, från väster till söder. Så det kommer att hjälpa oss lite grann, men inte för att kompensera det underskottet som vi har. Men sen ser vi också gärna att överföringskapaciteten behöver förbättras internationellt. Mm. Vi ser ju idag att vi har ett elöverskott över året i Sverige. Och där vi då kan exportera den. Och där ser vi att en framtid är ju också att vi behöver förbättra överföringskapaciteterna österut, söderut, västerut. För det vi vill är ju att tränga undan den fossilbaserade kraften. Vi har ju idag ett fossilfritt energisystem i Sverige i princip. Det är egentligen bara vår spetslast som vi har. Och samtidigt när vi nu stänger ner då fossilfri kraft och så fortsätter vi att elda i Polen, i Baltikum och i Tyskland. Då. Så det är bättre att vi utnyttjar det överskottet och exporterar det ut på andra delar. Så att vi behöver både förbättra överföringskapaciteten inom landet för att förbättra kapaciteten ner till södra Sverige. Vi behöver också förbättra överföringskapaciteten internationellt så att vi då kan nyttja den fossilfria kraften som vi har. Mm. Okay. Hur ser skogsindustrin och industrin på detta? Det är alltid väldigt intressant att de som pratar mest om behovet av ökad överföringskapacitet är de som inte behöver betala för den i slutändan. För det är konsumenterna och det är industrin som betalar genom högre nätavgifter, tariffer. Och det är inte producenterna. Nej. Men jag förstår Johan att han gärna vill ha bättre exportmöjligheter. Men bara så att vi är on the same page här. Vi är ju då de som får vara med och betala för kalaset. Jag noterar att förra hösten så hade Svenska Kraftnät remiss på sin nätutvecklingsplan. Väldigt gediget dokument, 85 sidor, inte så där kanske upphetsande. Men sista kapitlet så säger de i förbifarten att om vi gör de här investeringsplanerna som de har i planen, det var alltså före energiöverenskommelsen, så behöver vi höja nättarifferna med 100% fram till 2025. Mm. Det är inte många i Sverige som har noterat de där tre meningarna. Men det är rena politiska dynamiten. Mm. Om ni tänker på den politiska debatt som har varit i media sista månaderna här när en del kraftverk eller nätverksägare har gjort höjningar i olika områden då. Alltså vi är lite tveeggade. Vi vill ju ha den där stabila elförsörjningen och vi inser att då behöver man förbättra vissa överföringssträckor i Sverige till exempel till att börja med från norr till söder. Mm. Ja. Man behöver förbättra överföringen mellan södra Norge och västra Sverige, för det är en flaskhals. Mm. Det valde Norge att inte göra, utan man valde istället att satsa stålarna på att bygga en exportledning till England. Mm. Därför att det kan gynna Norge bättre, men det gynnar inte det nordiska samarbetet. Mm. Jag tycker att vi behöver jobba för mer av den här sammanknytningen, men vi har redan högst andel i Europa med nästan 30% kapacitet i omvärlden. Men vi ska samtidigt vara lite nationalistiskt egoistiska när vi tänker vad det är vi ska prioritera. Därför att someone has to take the bill at the end of the day. Och det här är inte gratis. Nej. Det gäller att göra de smarta investeringarna. Så man skulle man kunna sammanfatta er position att jag bygger gärna ut överföringskapacitet så att säga, inom Sverige i första hand i alla fall. Och det är inte lika prioritet att bygga kapacitet mellan Sverige och andra länder. Är det en slags sammanfattning? Det är en slags sammanfattning. Ja. Medan där till Norge tycker jag vi ska bygga. Därför att det betyder att Västsverige har idag en del problem med konstiga oväntade avbrott i elförsörjningen. Och det tror en del kommer bland annat över att vi har en inte tillräckligt bra överföring där. Så från att vi kunde skylla på danskarna kan vi nu skylla på norrmännen också. Mycket bra. Johan? Jag håller med dig, Anna. Att det här blir en konsekvens av de besluten som vi har. Därför det är ju faktiskt så att om vi nu bestämmer oss för att då införa mer intermittent kraft som varierar, det vill säga att vi har större kraftöverskott under delar av året som driver ner priserna under delar av året då, så gör det ju så att vi har kraft som vi producerar som vi inte får avsättning för. Och det är klart att med de besluten vi fattar av att ha ökad oplanerbar kraft så måste vi kompensera det på något sätt och då blir det ökade kostnader och det vill ju inte vi heller egentligen, så jag delar uppfattningen. Nej, och när vi pratar kostnader, väldigt mycket av debatten handlar ju om elpriset. Mm. Och det kan vi alla vara överens om att det är väldigt lågt för närvarande. Mm. Och de flesta som är i branschen inser nog att det kommer inte alltid ligga kvar på den nivån. Men mina medlemsföretag, de betalar inte bara elpris. De har elpris, skatt och nätavgift. Mm. Och det är de tre tillsammans som belastar resultaträkningen. Det. Mm. Och det kallar jag konsekvent för elkostnad. Ja, just det. Medan väldigt många bara vill prata elpriset. Mm. Och det är här i gungor och karuseller, va? Ja. Så även om elpriset är lågt nu, det våra medlemmar ser det är att nätavgifterna stiger. Just det.
Så det finns ju en brytpunkt här när du faktiskt tappar konkurrenskraft gentemot omvärlden på grund av helheten av de här tre parametrarna. Mm. Nu har våra politiska ledamöter i, eller medlemmar i panelen viftat ett tag. Per-Arne, ska du få börja då? Nej, det är en intressant diskussion tycker jag, för att det är ju ur det som vi kan så att säga hitta vägar framåt sen. Och det är klart att vår utgångspunkt är ju, som jag ser det hela tiden, det är ju alltid Sveriges bästa. Vad är bäst för Sverige? Hur håller vi ihop Sverige på bästa sätt? Och hur ser vi till att hela Sverige kan utvecklas och leva och tillväxt skapas på bästa möjliga sätt? Så det är ju självklart den första. Men sen har vi också ett ansvar att jobba med det nordiska samarbetet. Vi har så att säga det nordiska samarbetet att tacka för en hel del av Sveriges utveckling, och det är klart att vi också behöver utveckla det nordiska samarbetet på olika sätt framöver, till exempel inom detta område där jag tror att det som kan vara bra för Norden kan också vara bra för Sverige i många fall. Så att vi har nog nytta av att utveckla det nordiska, men naturligtvis inte på bekostnad av att vi förlorar en del nationellt, utan det är att hålla ihop Sverige. Okay. Men en norsk koppling där är liksom en fullt spelbar öppning? Ja, absolut. Det pågår ju diskussioner med Norges regering kring de här frågorna, och behöver du ju fortsätta göra. Axel ska få chansen också. Då innebär det också återupprättande av den nordiska passunionen då, eller? Jag har egentligen två frågor till här då. Det första är egentligen till Anna. Jag förstår också de här marknadsaktörerna. Man måste ju vara lite positiv när man har fått en överenskommelse, för att det är ju en fullständigt fruktansvärd situation att leva i fullständig ovisshet om framtiden, och det är ju det värsta. Då är det bättre att veta att vad som komma ska i alla fall. Men när du läser nu liksom om ändå fördubblade elnätsavgifter, när det handlar om att gratis anslutning av havsbaserad el som är enormt kostsamt. Inte det någonting som oroar dig rätt så mycket i så fall? Och även till Johan då, när Per-Arne säger här då att det ska inte byggas några ledningar till Baltikum eller till kontinenten så att du inte kan sälja din el dit, utan att den ska behållas inom Norden, och samtidigt så ska man subventionera fram 18 terawattimmar som ska konkurrera med dina kärnkraftverk och vattenkraftverk. Mm. Oroar inte det dig för framtiden då? Ska Anna börja då? Ja. Det vi förde fram till kommissionen när de förhandlade, det första var att värna det bra system vi redan har. Och där handlar det om effektskatt och fastighetsskatt på vattenkraft. Det är bra att man har gjort. Ja. Den andra vi förde fram var se till att hålla nere systemkostnaden för vår industri. Och det är där jag kommer att behöva i mitt jobb att vara vaksam mot vad som händer på de områdena då. Och dit hör liksom, vi tycker inte alls om höjda nätavgifter av förklarlig anledning. Så där gäller det att vara vaksam. Mm. Men alltså alternativet att man inte hade kommit överens om någonting nu hade varit ett sämre alternativ. Men det gäller att hålla ögonen öppna. Sen är det ju så här att om du tar havsbaserad vindkraft, den behöver en inkomst eller en intäkt på ungefär 1 krona per kilowattimme just nu för att bära sig. Och priset ligger på en fjärdedel. 20-25 öre, ja. Mm. Så jag menar, om du tar priset på, vi säger 25 öre, och så har du ett värde på elcerten på 15, nu det är 40. Mm. Då har du fortfarande 60 kvar. Och anslutningsavgiften är uppskattat ungefär 20 utav de 60. Mm. Så att, jag tror inte att den här överenskommelsen kommer att göra att vi ser speciellt mycket investeringar i havsbaserad vindkraft. Mm. Jag tror även att landbaserad vindkraft kommer att ha det kärvt investeringsmässigt. Men ligger ändå närmare en punkt där det kommer att driva fram. Mm. Så jag är personligen lite tveksam till, kommer vi verkligen att se framväxt av alla dessa 18 terawattimmar som man har höjt ambitionsnivån? Okej. Okay. Johan, du får svara också. Ja, det är klart oroas. Det är det. Och det, som jag sa tidigare, det här var ett nödvändigt steg för att vi ska överväga och göra de investeringarna som vi har sagt om. Och därför var det oerhört viktigt att vi fick de resultaten vad det gäller effektskatten och fastighetsskatten på vattenkraften.
Och nu gäller att vi tittar på, just som vi sa, med de kontrollstationerna, med kostnadseffektiviteten. Hur ser marknadsmodellen ut framåt för att vi ska kunna hantera det här? Därför att är det så att vi gör det här okontrollerat på samma sätt som vi gjort med dagens certifikatsystem, då kommer vi få jättestora konsekvenser, vilket gör att vi säkerligen kommer överväga om vi ska fortsätta köra anläggningarna. Det är jag övertygad om då. Sen tror jag, om man tittar i det globala perspektivet, så måste vi också hitta marknadsmodeller där vi kan exportera kraften. Ett av de största hot vi har idag, det är CO2-utsläppen. Och vi har, som sagt tidigare, fossilfritt energisystem i Sverige. Ett fantastiskt bra energisystem, rankat som världens näst bästa energisystem. Vem är bättre? Är det Finland? Schweiz. Bättre, ja. Mycket vattenkraft. Ja. Och Norge ligger också väldigt nära dem. Och det gör att vi ska värna det systemet och inte förstöra det systemet, utan sakta men säkert då se hur fasar vi ut de yngre kärnkraftverken när det är dags, 2040-2045, och hur skapar vi vägen framåt dit. Vi ska ju komma ihåg, ofta pratar vi om elen som någonting fult, fortfarande är vi kvar i den debatten. Elen är ju fantastisk, det är en fantastisk möjliggörare, det är en insatsvara för baskraften, för basindustrin. Den står för 30% av exporten och inkomsten av Sverige. Vi har den nya industrin som växer fram. Digitalisering, serverhallar, elektrifiering av fordonsflottan. Vi behöver producera mer el och skapa bättre förutsättningar för el. För elen är ju en fantastisk möjliggörare. Och det tycker jag vi ska fokusera mer på. Fortsätta problematisera det här kring elen. Ja. Så du menar att man kan exportera el via skogsindustrin eller direkt så att säga? Det bästa är precis som Anna säger. Förädla så mycket vi kan inom landet. Ja. Det är det absolut bästa. Men det vi har ett överskott, då ska vi exportera det. Nu när Axel fick ställa två frågor så kan jag påminna att alla här har faktiskt rätt att ställa frågor från och med nu. Så har ni någonting ni tycker vi inte tar upp så passa på nu när ni har chansen. Det är en redan som där. Ska vi se. Axel, har du varit nöjd med svaren? Ja, det tycker jag. Ja. Men jag är inte så nöjd med hur det ser ut framöver. Därför att precis som Johan säger så vi har ju ett av världens absolut bästa elsystem i Sverige. Och jag förstår inte, liksom, man säger här, don't fix what's not broken. Och det, just nu är det vi gör. Att vi lägger in väldigt mycket pengar på att riva ner någonting som fungerar väldigt bra. Okay. Och det är inte till gagn för miljön. Då undrar jag lite gärna varför man gör det. Men nu är det inte din tur att fråga, utan nu är det publiken. Jaha, tack för det. Hej, jag heter Helena Tillborg och jag är chef för Energikontoret Skåne. Mm. Och vi ska ju bidra till den här implementeringen av det nya energisystemet med olika projekt. Och vi har prioriterat områden energieffektivisering, att använda el och andra energiformer bättre där de är lämpade. Och förnybar energi, sol, vind, havsbaserad biogas. Men jag har inte hört någonting av det som svar på frågan här. Jag är lite förvånad över det. Okay. Så att jag skulle gärna vilja ha en kommentar. Ja, men det är alldeles utmärkt. Men ska vi ta det då? Du refererar till de här frågetecknen på tavlan. Effektivisering, förnybara energikällor, eller elkällor då får det bli. Hur mycket av svaret är det i mixen, Anna? Nu har mixbordet rätt upp den. Ja. Energieffektivisering pågår i skogsindustrin hela tiden, as we talk, varje dag. Inte för att det är något lagkrav eller för att politikerna har sagt att det ska göras, utan för att det är sund företagsekonomi att hela tiden effektivisera. Mm. Det måste man göra, annars kan man inte stå sig i den internationella konkurrensen. Som jag sa här alldeles i början på seminariet, vi är inte intresserade av att se något tak på energianvändningen. Vi vill se styrmedel och initiativ som istället handlar om hur du effektiviserar dig gradvis med det du använder. Vi skulle väldigt gärna vilja se ett nytt så kallat PFE-program, alltså program för energieffektivisering i industrin. Det tyckte många i skogsindustrin var ett väldigt bra utformat styrmedel. Mm. Jag tror att energieffektivisering kan bidra. Men jag tror att det är man ska ha en realistisk tro på vad man kan åstadkomma. Mm. Det är i varje fall inte så i industrin att vi slösar med elen på något sätt idag. Det är det ingen som har varken råd eller intresse av att göra. Nej. Och så där förnybara då. Varför ser vi? Jag kan bolla på den också. Ja, det är bra. Skogsindustrin, det finns ett populärt begrepp idag som är att vara prosument. Och då pratar man ju ofta om att producera sin egen el och konsumera den själv. Skogsindustrin är utan tvekan Sveriges största prosument whatsoever. Vi gör knappt 6 terawattimmar el varje år som vi använder på våra egna produktionsanläggningar. Det är mycket, mycket större än vad man potentialen någonsin kan vara.
Ni har recyclat till exempel energi. Nej, utan vi tillverkar biokraft. Mm. Alltså el ifrån förnyelsebara råvaror, alltså som är biomassa. Ja. Mm. Och det gör vi på de stora kemiska massabruken och så används elen lokalt. Och finns det ett överskott så säljs det ut på nätet. Mm. Så att vi ser gärna att den andelen växer. Vi har ett mål inom näringen på att öka den med 20% här de närmaste åren. Men du var inne på att, det kan Johan vet mer om då, att vindkraften som är förnybar, den kanske inte det blir så mycket med den då? Ja, alltså, jag ska tillägga att förutom de här knappt 6 terawattimmarna så gör skogsindustrins medlemmar en 3,5-4 vind plus vattenkraft också i sina företag. Mm. Och där står man ju när man ska besluta om en vindkraftsinvestering för samma investeringsvillkor som alla andra. Mm. Det vill säga, ska jag göra det här, bär det sig långsiktigt eller inte? Vissa företag fortsätter med sina investeringar nu, andra har valt att dra lite grann i handbromsen. Mm. Johan? Ta ett exempel på förnyelsebara som kommer att komma in på marknaden. Vi pratar om fastighetsskatten på vattenkraft. Varför var den viktig att den sänkningen kom? Det är så att våra vattenkraft är fantastiska anläggningar. De är byggda för 50, 60, 70, 80 år sedan. Ungefär var 50:e år så öppnar vi upp kraftverken för att modernisera dem. Så länge kör vi dem och så gör vi inte så mycket underhåll på dem. Så var 50:e år så gör vi en investering, en modernisering. Och just nu så har vi just det programmet som pågår här under kanske en 10-årsperiod, ytterligare 6-7 år. Det var tittat så som skatten var tidigare nu då, så skulle vi realisera ungefär en tredjedel av den möjliga effektökningen. För när du går in och öppnar upp dem så passar man på att kunna höja effekten. Genom att vi nu fått en sänkt fastighetsskatt på vattenkraften, ja då kan det ju bli lönsamt att de andra 2/3 också kommer ut och anläggda så att vi inte bara moderniserar med samma effektnivå. Så vi kommer få se mer vattenkraft på grund av det. Så därför är det oerhört viktigt för oss. Så den förnyelsebara kommer att öka sin share of the mix? Ja, kan man tro. Alltså, det beror på också vilken tillväxt vi har. Ja. Mm. Så att, det är inte säkert. Nej, sen, det finns inga förenklade svar. Ilmar har en fråga. Vi har en mikrofon på väg dit. Nej, förlåt. Ja, men då tar vi dig först och sen är det Ilmars tur. Vi hinner. Per Englegård heter jag. Kommer från KPMG som är en konsult. Jag jobbar mycket åt investerare i olika delar och har specialiserat mig just på energimarknaden då. Säljmandat och köpuppdrag och så vidare inom transaktioner. Och då så jag har liksom örat mot investerarna så att säga i den här branschen. Och då så pratar man om att Nordpol är en extremt effektiv marknad så att säga för elpriset på kilowattimmen om man säger så. Men så pratar man om att det kanske finns behov av att ha en kapacitetsmarknad så att du kan köpa och sälja kapaciteten, för det är kapaciteten som vi kan få brist på. Det är den som du behöver när de här smällkalla vinterdagarna och så vidare. Den här timmen när det är peak demand, så att säga. Vad tror ni att det kan landa? Liksom, är det på väg så att det kan bli en sån kapacitetsmarknad också som är lika, så att säga, lika framgångsrik som den energimarknaden har blivit? Johan? Jag tror det är absolut nödvändigt att vi skapar en ny marknadsplats. Vi kan inte bara handla energi längre. Utan det vi ser nu är de stora kraftverken och kärnkraften och vattenkraften producerar. Det är ju en mängd tjänster till systemet som vi ger bort gratis. Så att vi håller frekvensen, vi håller rätt kvalitet på nätet. Och det gör för att vi ska kunna upprätthålla den och få en intäkt på de delarna när energipriset går ner. Så måste vi hitta en ny marknadsplats som ser att vi får betalt från produkterna. Det kan vara en kapacitetsmarknad, det kan vara en lösning. Det finns många små åsikter om kapacitetsmarknaden som ska konstrueras. Men det enklaste kanske att skapa då en marknadsplats där vi får betalt då för de tjänsterna som gör att vi upprätthåller kvaliteten och frekvensen på nätet. Och det tror jag kommer vara en av de viktigaste frågorna för Energikommissionen under hösten. Och även tror jag efter Energikommissionen är att hur skapar vi de marknadsplatserna för att säkra elkvaliteten. Och också att vi får betalt för de tjänsterna som vi levererar gratis idag. Och då skulle vi kunna leva med ett lågt energipris om vi skapar en annan marknadsplats. Anna? Ja, jag delar inte den åsikten. Jag hade väntat på att frågan skulle komma. Det var Magnus Hall som lanserade begreppet kapacitetsmarknad i september förra året. Och sen dess är det väldigt många som har pratat väldigt mycket om det. Väldigt få har förklarat hur det ska fungera och ingen har sagt vad det ska kosta. Okay. Jag misstänker att kraftproducenterna skulle vilja att det här är liksom ett extra påslag på priset på alla kilowattimmar som säljs på hela marknaden. Och då upprepar jag att 1 öre upp är 400 miljoner för hela basindustrin. Så tills någon har förklarat för mig hur det här ska fungera ihop med en energy-only-marknad så är jag med bestämdhet mycket tveksam.
Bestämt tveksam. Det är bra. Axel. Ja, alltså det du efterfrågar, det är ju en del av lösning på den här marknaden då som man får kanske med den här energiöverenskommelsen. Och väldigt förenklat så skulle man kunna säga att det är en marknad för att köpa och sälja elavbrott. Vilket av den anläggningar som ska kopplas ifrån och vem som betalar mest för att slippa elavbrotten. Och det är klart, det är ett sätt som man skulle kunna lösa det på. Jag tycker inte det är särskilt lockande. Men det kanske är där vi hamnar. Det är bättre att slippa bristen helt och hållet kanske. Ja. Kan man tänka sig. Ilmar, nu har vi fått dit mikrofonen. Varsågod. Ja, vi tillverkar massa vindkraftstorn förut i Malmö och nu i Landskrona, och så kör vi med fartygen ner till Tyskland som är de som är bäst på att installera vindkraftverk nu. Var det 6000 megawatt eller vad det var nu som man installerade förra året. Alltså en gigantisk installation. Varför gör vi inte mer av det i Sverige? Vi hade ett projekt för 3-4 år sedan som jag gärna skulle vilja veta vad Juniper eller Enberg eller vad det är för någonting tänker på idag. Det skulle ligga väster om Saltholm på nationsgränsen mellan Sverige och Danmark. Det skulle ha vindkraftskapacitet som motsvarade Barsebäck 1 ungefär 550 megawatt. Skulle kunna kopplas, dras in till gridden, till nätet i Barsebäck, så att vi kan använda ett nät som redan är utbyggt också. Vad har hänt med den här delen? Vi ska inte behöva köra Nordpolpriser med dansk kolkraft så väldigt mycket längre, tycker jag. Att se till att bygga ut område 4 så att vi får in lite mer produktion i det. På andra sidan Saltholm har vi redan, Köpenhamn visar upp sina 14 vindkraftverk som ska dölja liksom att de producerar det mesta med kol och pellets på andra sidan. Men här skulle vi kunna göra något riktigt bra egentligen. Så vi har dels har vi den konkreta Öresundsfrågan och sen är mer övergripande då med vindkraften. Ska vi ta den konkreta med Öresundsfrågan? Ja, nu är det ju så att vindkraften den ligger ju i Eon då, så att jag kan ju inte kommentera den då. Så då kommer jag lätt ur den då. Då kan jag göra lite mer generell då. Och det är lite som Anna pratar om, att kostnaden för havsbaserad vind är så hög. Så idag så är inte den marknadsmässig, utan då måste vi... Nej, men den är dyrare än existerande kraften. När vi producerar kärnkraft utan effektskatten för 23 öre, så ser jag inte varför vi ska producera mer el för en kostnad som kanske är på 70-80 öre egentligen då. Så att det tror jag är det som är någon grundproblematiken. Okej. Okay. Pris för Per Arne. Jag var olika saker här, men jag bara tänkte på den här vindkraften kom upp, därför att en av de sista sammankomsterna i förra veckan i riksdagen innan sommaruppehållet, det var en uppvaktning från Blekinge Offshore. Där man också presenterade ekonomiska uträkningar på att det här är effektivt och det här är värt att satsa på för att södra Sverige ska kunna bli mer självförsörjande på energi och också skapa fler jobb och utveckling. Så att det är klart att det beror kanske på hur man ser det, och jag antar att även inom Sydsvenska handelskammaren finns det kanske en diskussion med detta, för Blekinge ingår ju där så att säga. En knäckfråga att ta tag i. Är det här också någonting att lyfta fram i opinionsbildningen? Mm. Det kan det ju vara. Det anser ju i alla fall Blekinge. Mm, okej, okay. Vi får höra från Stefan. Alltså, lite grann grundproblematiken är ju där. Vad det kostar. Vad det kostar att producera. För det är någon som ska investera. Det här är ju privata investeringar som ska till. Och om det nu kostar 23 öre för med kärnkraftselen, så är det svårt att motivera investeringar som ligger där det kostar på en krona. Va? Och den problematiken måste man lösa med bättre teknologi och nya lösningar som gör att man kan komma åt det. Att fortsätta att pumpa in subventioner i den här typen av el, det kommer inte att hjälpa situationen särskilt mycket. Tvärtom så lägger man en hämsko på de investeringar som skulle kunna göras. Och det är väl lite grann det som Liberalerna är inne på, att det finns ett problem i att stoppa in för mycket subventioner i systemet. Därmed öppnar vi en del av debatten som vi inte kommer hinna med, men vi kan ändå be Anna Anna säga någonting. Ja, jag upprepar det jag sa tidigare, att inom skogsindustrin så har vi ju medlemmar som har investerat i landbaserad vind. Mm. En del gör det fortfarande, men andra har valt att dra i handbromsen. Just av den här anledningen att alla investeringar måste tas i styrelsen på sunda företagsekonomiska premisser. Mm. Det finns inget annat alternativ. Mm. Okej, okay. Axel kort. Innan vi avslutar. Ja, väldigt kort. Vi fick en fråga förut om förnyelsebart. Och jag måste säga det, att vi Liberalerna tycker att det förnyelsebart är jätteviktigt att vi bygger ut det. Men kanske inte på elmarknaden i första hand. Utan vi har i hela transportsektorn som har jättestora konsekvenser för miljön. Där behöver vi bygga ut
det förnyelsebara. Vi har också uppvärmningssidan där vi väldigt många kommuner eldar med plastsopor, och det är ju en del av ett, om man säger energiåtervinning, så är det ju faktiskt en fossil råvara också. Där hade vi behövt lägga de här investeringarna, men nu lägger vi dem, ja, väldigt stora. Det kanske handlar om över 100 miljarder kronor då i framtiden på att på andra saker, tjocka elkablar och nya vindkraftverk och kanske utkonkurrerad vattenkraft och kärnkraft. Tack för det. Vi har egentligen bara en minut på oss, men jag tänkte vi skulle kunna be var en avslutningsvis. Vad tror ni att, nu har vi haft en energiöverenskommelse, då brukar debatten trappa av lite kort, i alla fall tillfälligt. Vad tror ni blir de stora diskussionsämnena nu framåt här, höst och framåt? Är det zonerna, överföringskapaciteten, subventionerna? Anna, vad tror du? Jag tror vi kommer att se två debatter i höst. Den ena handlar om att vinna tolkningsföreträdet av vad man faktiskt har kommit överens om. Okay. Och den andra kommer att vara en debatt kring vissa termer. Kapacitetsmarknad, elcertifikatsystemets utformning efter 2020. Alltså lite mer sakrelaterat. Okay. De två tror jag kommer att pågå under hösten. De börjar redan den här veckan här i Almedalen. Okay. Och Johan? Marknadsmodeller. Vi måste hitta nya marknadsmodeller som gör det så effektivt för Sverige som möjligt, så effektivt för kunderna som möjligt, men också möjligt för oss som producenter att kunna investera och kunna köra våra anläggningar. Och den är inte lätt, den frågan. Den är svår, men det tror jag kommer vara den viktigaste frågan framåt. Och sen ger vi ordet till Per-Arne. Ja, det kommer ju vara många diskussioner här framöver naturligtvis, men energiöverenskommelsen är ju viktig som bas. Det är ju den som så att säga är utgångspunkten för de kommande diskussionerna. Tror du den behöver tolkas? Nej, det uppfattar jag väl inte det som att den behöver tolkas, men det är klart, det är kanske de som har anledning att tycka att den behöver tolkas. Men det är ju en bred bas att stå på för kommande utveckling. Och sen vet vi också, under hösten kommer det även att komma en energiforskningsproposition som ju tar fasta på framtidens utmaningar och det vi behöver göra för att, så att säga, ligga i framkant för den långsiktiga energiförsörjningen ytterligare tid. Så att det blir också en högintressant fråga att bevaka under hösten. Så forskning kommer i höst. Och sen Axel, vad är din spaning? Jag tror att vi kommer få se lite av en svekdebatt. Varför ökar min elräkning så mycket trots att Juniper och andra säger att de inte får råd att driva sina anläggningar vidare? Och det kommer ju vara att det är i form av skatt, i elcertifikatsavgift och elnätsavgift som kommer öka rätt så kraftigt. Och så undrar man, varför blev det så här då? Och vad är nyttan av det här? Det är den svekdebatten tror jag vi faktiskt kommer behöva ta. Och som av en händelse råkar det bli handelskammaren som får sista ordet idag. Nej, det är fullständigt självklart att det som kommer ske det är att med en överenskommelsen så kommer elprisområde 3 att drabbas lika mycket som 4. Det vill säga man i Stockholm och Göteborg kommer inse att oj, nu har vi lika illa som i södra Sverige. Så det här måste vi ändra på. Det kommer de att göra. Okej, tack för det.